Jo, jag tycker jämt man hör att det går fan inte att träna PRS om man inte har tillgång till 500 meter, 800 meter, 1000 meter, valfritt antal meter som inte är en 100 meters bana. Så idag tänkte jag visa lite hur jag tränar på min lokala 100 meters bana, vilket är i stort sett allting jag har tillgång till för träning. Lite triggercam, lite craft drill, lite bara allmän träning efter jobbet. Har ungefär en halvtimme på mig och det är allting som behövs. Har vi uppställt här på 100 meter, en väldigt enkel craft drill, bara ett papper. Pricka på 100 meter, går in helt kall. Har bössan nollad efter senaste tävlingen, inte kollat nollan, inte rört någonting. Förhoppningsvis är allting där det ska. Så, ska se, in frame. Något åt det hållet i alla fall. Nästa. Den jobbiga jäveln längst ner. Inte helt överraskande med tanke på jävla stunderna. Nu är det igång. Kör ett varv till uppifrån och ner. Upp och ner. Anna. Men då tar vi en sväng fram till tavlan och tittar hur fan det ser ut egentligen. Det såg ganska bra ut i siktet. Sista skottet drog av lite lågt. Men annars så sitter det nog ungefär där det borde på de tiderna. Så, den långa vandringen rakt ner i graven.
Det gör det så gud. Där har vi sanningen. Har vi längst upp till vänster har vi stående. Längst upp till höger så har vi ja, mitt emellan lågt stående. Och sen längst ner till vänster har vi den där jobbiga positionen. Alla längst ner där det bara studsar lite upp och ner. Så enkelt kan det vara att kolla hur dåligt man skjuter för dagen. Om det är någonting man kan ta med sig här så är det att jag hade inte med mig någonting till skjutbanan. Och skjutbanan hade inga förutsättningar utöver vad som finns på de flesta skjutbanor, nämligen en skjutbänk. Det här är bara en helt vanlig skjutbänk, modell, jättegammal, ställd på sidan som jag har använt för att hitta tre olika positioner i. Samma position, det var 7,86. Så nu tar några högt knä, lågt stående. Så hur fan såg det ut här då? Vi började stående på den tavlan. Högt knä, lågt stående på den. Jag valde lågt stående. Och sen den här obekväma, konstiga, låga ställningen som tenderar att studsa lite. Borde synas i triggerkameran också att det var mera timing än precision på vissa av de skotten. Fortsatte bort. Sköt lite snabbare stående. Sköt lite lågt stående, hade lite lågt träffläge, började hålla upp, fick upp träffläget lite grann, man höll ungefär i toppen utav den lilla diamanten. Och sen avslutade med en hyfsad grupp, 2 plus 2 skott högt stående och lågt stående. För totalt 20 skott och en ganska vettig träning på ganska små medel, tog ungefär en halvtimme inklusive filmning och genomföra.